våran andra hairdos. Nu ska vi se vem som gömmer sig här inne. Hej allihopa och välkommen tillbaka till kanalen. Jag hoppas allt är grymt bra med er. Det är dags för en ny video och det är dags för en ny unboxing på någonting som heter hairdos. Och jag har fått tag på 3 stycken. Det här är alltså en ny leksak. Och du ska kunna så här styla, de kommer ha värsta frisyrerna. Du ska kunna så här håret färgas om. Ja, det finns alltså massor med roliga saker som gömmer sig inuti de här. Så jag har fått tag i de här 3 stycken. Och som alltid har ni chansen att tävla om de här. Så det du behöver göra för att vara med och tävla är att tumma upp den här videon. Droppa en kommentar i kommentarsfältet. Vilken av de här 3 du skulle vilja vinna. Så kommer jag dra 3 stycken lyckliga vinnare en vecka efter att jag har laddat upp den här videon. Och är du ny på kanalen får du jättegärna trycka i prenumerationsklockan. Och glöm inte att trycka i den här lilla notifikationsklockan. Så att du inte missar nästa video. Då kör vi igång. Vi tar och unboxar de här söta små leksakerna. Tre stycken supersöta så här rosa flaskor och till dem har vi fått en sån här liten lapp där det visar vilka som man kan samla på och det finns en mängd olika att samla på och de är så himla himla söta och så har de ju olika namn också så som Pixie, Sparkle, Crystal, Lily, Sky and Candy och alla är liksom olika färger. Så jag undrar vilka 3 vi kommer att få i dagens unboxing på de här supersöta dockorna. Ja, så att man har liksom lite steg som man ska följa på baksidan. Så det är liksom som en liten beskrivning. Så vi tar och snurrar upp den första. Så här har vi våran första hairdos. Och då snurrar man liksom på den här. Och så poppar det fram en liten söt docka här. Alltså kolla vad fin. Och så har den så här super super coolt lila hår. Alltså hur coola som helst. Man kan liksom ha henne sittandes inne i den här supercoola flaskan. Så vi har alltså fått Crystal. Och det som är så gulligt med alla de här små detaljerna är att hon sitter i en liten frisörstol. Och det här är liksom den här capen som man brukar ha på sig. Så den kan man liksom ta bort. Så här har vi våran första hairdos och det är alltså Crystal. Och det här diademet kan man också ta bort. Och just nu sitter hennes hår liksom uppsatt med 2 stycken små tofsar. Och så har man den här lilla frisörstolen, den här lilla capen så att hon inte ska få massa hår på sig när man klipper henne. Och kanske gör någon fin frisyr. Och sen har man fått med en liten sugkopp här för man kan liksom flytta den här stolen till den. Så man kan liksom sätta fast den ordentligt när man ska hålla på och göra en frisyr på henne. Så vi måste ju ta och testa och göra en frisyr helt enkelt. Så här har vi alltså Crystal med hennes långa lila hår och ser lite rosa slingor. Och det här lilla diademet som satt där uppe på, det är faktiskt en liten kam. Så man kan liksom kamma hennes hår när man ska göra en ny frisyr. Så jag tänkte att vi ska göra en liten ny frisyr på henne. Det var ju så himla smidigt med den här frisörstolen också så att hon kan liksom sitta fast. Så hon inte bara flyger iväg när man ska styla om hennes hår. Så jag tänkte att hon ska få en liten ny frisyr. Så jag tänkte att jag skulle sätta upp en jättehög tofs. Och sen tänkte jag att jag skulle fläta. Så här har vi alltså Crystal. Och jag valde att göra hennes frisyr till att hon fick en hög tofs. Och sen gjorde jag en liten slarvig fläta där och satte en till tofs längst ner. Men det här kan man göra precis som man själv vill. Man kan klippa håret om man vill det. Man kan blöta det. Alltså det finns en mängd olika saker. Och det faktiskt är lite mysigt här för att håret luktar jättegott. Jag tycker att det här håret luktar lite så här chokladigt. Men alltså hon är ju otroligt otroligt söt. Och sen den här söta lilla luggen som hon har. Och så ser ni att hon har liksom ett litet hjärta i pannan där. Alltså hur gulligt som helst. Så himla fin lila färg. Som sagt, det är fritt val att designa hennes hår precis hur man vill. Så nu är vi klara med Crystal. Nu tar vi och öppnar upp nästa. Våran andra hairdos. Nu ska vi se vem som gömmer sig här inne. Här har vi en blond liten söt tjej med 2 stycken tofsar. Hon har ett lila förkläde. Så vi ska se vilket namn hon har. Och så ska vi se om vi kan göra en liten ny frisyr till henne. Jag tycker det är så himla coolt med dem här. Så kan man liksom stänga och rotera dem igen. Som ett litet så här
skåp. Och det är faktiskt en liten spegel och så som gömmer sig här inuti. Så här har vi alltså Candy. Hur söt som helst. Just nu har hon en cupcake do. Så hon har liksom små donuts här i håret som håller upp de här två små tofsarna. Så jag tänkte att vi kanske ska testa och göra en annan frisyr på henne. Men så himla himla gullig. Och hon har också liksom ett litet märke där i pannan. Och här ser ni den här som man kan samla på vilka färger det finns. Och sen har de gjort lite så här förslag på frisyrer här. Så man kan välja helt, helt själv. Så här har vi söta lilla Candy. Nu har jag tagit ut hennes två tofsar. Och ni ser vilken kaluff. Det är hur mycket fluff som helst. Så jag tänkte att vi ska försöka styla om hennes hår så att hon får en ny frisyr. Här har ni Candy i hennes nya look. Hon fick en hög tofs och så satte jag fast ena den här muffinsen där uppe. Och som sagt så skickar jag med, ni följer ju med så här tofsar så ni kan styla om henne. Och här har vi lilla förklädet och här har vi den här andra donuten som ni kan liksom fästa i håret. Men de är så otroligt söta. Jag gillar de här stora, stora ögonen. Och som sagt, här får man också med en sån här sugkopp. Så antingen kan man ta sin sugkopp eller så kan man sätta fast den på den här. Våran sista hairdos för idag. Vi ska se vem som gömmer sig här bakom. Ah, wow! Vi har fått Pixie ser ut som. Med sin rosa frisörstol, rosa liksom så här förkläde och det här härliga rosa håret. Någon liten blå-lila slinga där inne. Så himla gullig. Här har vi ursöta Pixie. Hon har redan en jättefin frisyr. Men jag tänkte vi måste ju se om vi kan styla om henne också. Så det är liksom en lila liten slinga som går igenom hela håret. Och hon har sin rosa tröja och sitt rosa frisörkit här. Pixies nya vildare look. Hon fick en liten högre tofs här. Och sen så släppte jag ut den andra på sidan. Ja, jag är ingen så här frisyrspecialist. Jag tror att ni är bättre än vad jag är. Hon har ett lila lite sött hjärta. Ovanför ena ögat där. Jättegullig. Så det här var alltså den sista hairdos. Jag vet inte vilken av de här som är er favorit. Men jag tycker alla är otroligt, otroligt söta. Så är den här som du skulle vilja vinna så vet du vad du ska göra. Tumma upp den här videon och droppa en härlig kommentar varför just du skulle vilja vinna. Men alltså hon är ju för gullig. Ser ni att hon håller upp fingrarna där som ett litet hjärta. Här har vi våra tre hairdos dockor med sina nya frisyrer. Det var jättekul att vi fick så många olika. Vi fick en lila, en turkos och en rosa. Och de här kan man styla hur man vill, man kan klippa dem, man kan blöta håret. Det finns tofsar med, det finns en kam med. Och de kan sitta på sin lilla frisörstol, det finns även en sån här sugkopp som man kan sätta fast dem mer ordentligt. Och så kan de vara liksom inne i sina små liksom så här make-up-skåp. Men de är så himla himla gulliga och man kan liksom styla och designa precis hur man vill. Ja. De är otroligt, otroligt snygga måste jag säga. Jag kanske inte är någon superfrisör men det är säkert ni. Så de här har ni chansen att tävla om. Vi är klara med dagens video och dagens unboxing på de här super härliga hairdos. Vilka söta, snygga små tjejer med gult hår, lila hår och rosa hår. De är ju så otroligt, otroligt charmiga. Och man får designa och styla håret precis hur man vill. Man kan klippa det, man kan blöta det, man kan fläta det, man kan sätta upp en hög tofs. Man kanske kan använda lite hårgelé. Ja, ni får bestämma helt själva. Det är ni som designar, det är ni som väljer. Glöm inte bort att ni kan tävla om de här tre. Tre lyckliga vinnare en vecka efter att jag har laddat upp den här videon. Tusen tack för att ni kollar på kanalen. Kärlek till alla. Vi ses snart igen. Puss och kram. Hejdå! We'll be right back.